finns det ingen rättfärdig på jorden. Det är någonting man kan höra ibland även från kristna, att ingen rättfärdig finns. De har plockat ut från Bibeln, från ett fåtal ställen, där om man läser det så kan man få för sig att det faktiskt inte finns någon rättfärdig. Men om man tittar på alla delar av Bibeln och studerar lite av de verserna som det ser ut som om att det inte finns någon rättfärdig, så förstår man rätt snart att det finns rättfärdiga. Jag ska ta upp två verser i denna videon här. Två verser där det låter som att ingen rättfärdig finns på denna jorden. Och jag ska förklara mer om det hela, och sen ska jag lägga upp flera bevis att det faktiskt finns rättfärdiga. Bevis från Bibeln. Jag ska först ta upp en vers här ifrån Bibeln som en broder i Kristus hade lagt upp ett videoklipp på YouTube för några dagar sedan. Han påpekade att det inte finns några rättfärdiga på den här jorden. Och så pekade han på Predikaren 7:21, där det står: "Ty, det finns ingen rättfärdig människa på jorden som gör gott och aldrig syndar." Då är det så här att om man studerar denna versen lite grann, så står det inte på denna versen att det inte finns någon rättfärdig. Det står att tydligt finns ingen rättfärdig människa på jorden som gör gott och aldrig syndar. Det som står här är att det rättfärdiga gör inte det goda. Det är vad som står. Så att det står fortfarande att det finns rättfärdiga. Så det står mycket i den här ramsan som man kan få för sig att det är på ett visst sätt när det inte är så. Innan jag läser det så vill jag påpeka att en rättfärdig person som existerar, för de finns, de har slutat synda medvetet. Man syndar inte längre medvetet, för medveten synd leder till helvetet. Så man kan inte längre synda medvetet. Om man gör det så är man orättfärdig. Och då kommer man inte till himlen. Jag ska läsa ett par verser innan Predikaren 7:21 som jag läste upp, så kan man höra hur det låter där. Jag läser från vers 7:17-18. "Var inte allt för rättfärdig och var inte allt för vis. Varför skulle du förstöra dig själv? Var inte allt för ogudaktig och var inte dåraktig." Detta är som en ramsa. Vi ska vara rättfärdiga. Salig är den som törstar för rättfärdighet. Man ska vara 100% rättfärdig. Så detta är en slags ramsa. Och det står inte ens i 7:21 att det inte finns någon rättfärdig. Det står bara att de rättfärdiga gör på det sättet. Men sen kan man sluta synda och så. Det läser man resten av Bibeln så förstår man det. Och jag ska läsa en annan vers som en annan broder i Kristus predikar när han går ut på stan. Som jag har sett i vissa klipp. Där står det, där läser jag upp då i Romarbrevet 3:10. "Ingen rättfärdig finns, inte en enda." Så det är vad han går ut och predikar på gator och torg. Han ställer sig framför folk och säger: "Ingen rättfärdig finns, inte en enda. Ge era liv till Jesus." Okej. Hur låter liksom, om de tror att man kan fortsätta leva orättfärdigt och samtidigt vara med Jesus, så tror de fel. Så han predikar inte det rätta. För att om man fortsätter läsa här, så förstår man ganska snart, redan på versen därefter, att det visst att det inte liksom är precis så som det låter här. För vers 11 säger: "Ingen förståndig finns, ingen finns som söker Gud." Okej. Ingen finns som söker Gud. För jag frågar er där ute, håller ni med om det? Finns det ingen som söker Gud? Du kanske där ute vet att du själv har sökt Gud. Alltså vet du att det stämmer inte det som står där, att ingen söker Gud, för att du själv kanske söker Gud. Detta menas kanske till ett visst antal personer, att de söker inte Gud. Men det finns personer som söker Gud. Jag vet att jag har sökt upp Gud och jag har funnit honom. Och då kan man ju kolla på vers 10 innan där. "Ingen rättfärdig finns, inte en enda." Om det är så att det finns de som söker upp Gud, då finns det också rättfärdiga. Och jag kommer till bevis lite senare i denna videon att det finns rättfärdiga. Men jag ska fortsätta läsa lite från
det här, jag fortsätter i vers 12. Alla har avvikit, alla har blivit fördärvade. Ingen finns som gör det goda, inte en enda. Okej. Okay. En öppen grav är deras strupe. Sina tungor använder det till svek. Jag vet själv att jag använder inte mina tungor till svek. Så det också är här en sak som inte stämmer in på mig. Det stämmer inte in på alla. Så att det står också att huggormsgift är bakom deras läppar. Deras läppar, inte mina läppar. Deras mun är full av förbannelse och bitterhet. Inte mina i alla fall. Det är snabba på foten till att utgjuta blod, inte jag. Förödelse och elände råder på deras vägar. Inte på mina. Och fridens väg känner inte. Jag känner fridens väg. Jag har funnit Jesus och predikar det. Det har inte Guds fruktan inför sina ögon. Det här stämmer inte in på mig och många andra stämmer inte in på heller. Detta är väl att det stämmer in på vissa personer. Det stämmer inte in på alla. Så läser man som sagt den första där, vers 10. Ingen rättfärdig finns, inte en enda. Det var en broder i Kristus går ut och predikar. Men han vill inte läsa resten. Och då förstår han ganska snart att det finns rättfärdiga. Eftersom att det ligger inte till så på det här sättet för alla personer. Plus att jag ska nu gå vidare och lägga fram bevis ifrån Bibeln. Från andra ställen från Bibeln. Om man läser allting här. Att det faktiskt är så att det finns rättfärdiga. Så nu kör vi lite bevis här. Saltaren 106:3, där står det: saliga är de som håller fasta vid det rätta, som alltid handlar rättfärdigt. Som alltid handlar rättfärdigt, inte bara ibland. En rättfärdig har slutat synda medvetet. För om det är så att han syndar medvetet ibland, så handlar han inte alltid rättfärdigt. Jag syndar inte medvetet längre. Jag har inte gjort det som jag gav mitt liv till Jesus i december 2014. Jag syndar inte medvetet längre. Så att det är liksom då, Gud lyssnar inte ens på syndare. Om man lever i synd så lyssnar inte Gud på ens böner. Så att det är så här att jag handlar alltid rättfärdigt och jag är därför rättfärdig. Och i första Johannesbrevet 3:7 så står det: kära barn, låt ingen föra er vilse. Den som gör det rätta är rättfärdig, liksom han är rättfärdig. Hörde ni det? Den som gör det rätta är rättfärdig. Jag gör det rätta, jag är därför rättfärdig. Hur är det med dig? Om du inte är det idag så kan även du bli rättfärdig. Tro inte på de lugnerna som när folk säger att det finns ingen rättfärdig. För lyssnar du på det och fortsätter leva i din orättfärdighet så kommer du hamna i helvetet. Du har inte Jesus i ditt liv. Så detta är riktigt farligt när kristna predikar att det inte finns rättfärdigt folk. Jag fortsätter att läsa bevis. Här är ett bevis från Jesus Kristus själv. I Matteus 25:46. Och han sa: och dessa, det vill säga de orättfärdiga, ska gå bort till evigt straff. Men de rättfärdiga till evigt liv. De rättfärdiga kommer få evigt liv. Inte det orättfärdiga. Och i Lukas 5:32 så säger Jesus: jag har inte kommit för att kalla rättfärdiga till omvändelse utan syndare. De som är rättfärdiga är rättfärdiga. Det existerar rättfärdiga. Sen ett klart bevis som jag kan ta upp också är i första Korintierbrevet kapitel 6 vers 9-10. Där står det att vet ni inte att inga orättfärdiga ska förvärva Guds rike. Bedra inte er själva. Och så drar de upp och så står det massa synder där, otukt, äktenskapsbrott, avgudadyrkan och så vidare. Oavsett vilken synd man lever i så kommer man brinna i helvetet. Alltså alla orättfärdiga kommer hamna i helvetet. Men de rättfärdiga kommer gå till evigt liv. Så tänk på detta, kära vänner, att när ni hör folk säga det finns ingen rättfärdig, inte en enda. Han är ute en lugn. För att det finns rättfärdiga. Du måste vara rättfärdig.
annars kommer du inte komma till himlen, som det står i Hebreerbrevet kapitel 12, vers 14. Utan helighet kommer ingen att se Herren. Du måste vara helig. Gud välsigne dig.